dagar speciellt. Hur ser du på det? Nej, det var väl bra kompromissförslag, fast jag hade gärna lämnat idag. Du hade gärna lämnat idag? Ja. Okej, för jag fick uppfattningen om att du hade velat lämna i slutet av april. Nej, jag hade lagt upp en tidsplanering där jag såg att det var det bästa för partiet för att kunna göra en bra överlämning och dessutom få andra tjänstemän på plats, så låg det i mars-april. Ja. Men inte det var en gehör, så menar jag på att då spelade det ingen roll utifrån partiets del, så då kunde jag lika bra lämna idag. Jag har ju velat lämna detta sedan 2013, så att jag kände ju alltid först när jag gick hit i morse att det skulle vara skönt att gå härifrån och kunna sätta tänderna i politiken imorgon. Men nu fanns det ett önskemål framförallt från distriktsordförandegruppen om att det skulle bli en månads överlämning. Så att, och eftersom jag har jobbat med dem i många år, så kände jag att då får jag väl lyssna in det också. Och varför fick du inte gehör för att du skulle få stanna och lämna över i lugn och ro till slutet av april? Slutet av mars, början av april. Nej, det fanns ju andra viljor om att det här skulle ske snabbt. Jag har försökt flagga för de problem som jag kan säga uppstår om det sker för snabbt. Saker som inte har löst än, men vi är på väg att lösa. Jag kan inte göra mer än att flagga för dem. Så känner jag att jag har ryggen fri. Men som sagt, jag har velat bli av med detta i över ett års tid och gått på mer än ett års övertid. Så att jag kände att jag ville komma härifrån idag med att ha lämnat den här posten. Men nu blir det en månad till och det får jag väl ta. Vad tror du sa det här? Du var inne på det. Vad blir problemen när du inte kan göra en riktig överlämning? Vad är det som skapar det för någonting? Alltså, vi är rörande överens om vilket fokus min efterträdare ska ha, framförallt på kommunikativa frågor. Och det finns väldigt mycket administration och organisation som ligger på mitt bord som vi är överens om att andra ska göra i partiet. Framförallt ska det ligga på tjänstemän. Och då har vi inte kunnat, vi har haft växtverk, vi har inte kunnat hunnit rekrytera så många som vi hade behövt och de funktioner som vi hade behövt, och det är vi på väg att göra nu. Och därför ser jag att vi löser de här framåt våren, men det kommer att bli ett glapp här nu med ganska tunga saker. Så jag hade sett utifrån min erfarenhet av de här 10 åren som partisekreterare och de uppgifter som ligger på mitt bord, så hade jag sett att vi hade kunnat hitta en bra lösning framåt mars-april. Nu ville man ha ett snabbare byte, och då menar jag på att då kunde jag gå omedelbart eftersom jag inte är så där pigg på att ha den här posten längre. Och nu fanns det ett önskemål att man skulle ha en månads överlämning, och då gick jag med på det eftersom man hade det här önskemålet. Vad är det för organisation du lämnar över om en månad till, eller till Richard Jonsson? Vad är det för styrkor och svagheter som finns och vilka utmaningar finns? Jag tror att vi har sett vilka styrkor och svagheter vi har. Svagheterna har varit det jag inte har hunnit med, framförallt intern kommunikation, som nu den nya partisekreteraren ska fokusera på. Det har inte jag hunnit med eftersom jag också var gruppledare förra mandatperioden i lika hög utsträckning som jag hade önskat då. Men styrkor är väl ändå att vi har fått en struktur på plats. Vi har en bra organisation, i grund och botten en stabil organisation. Vi har nu flera tjänstemän som jobbar som riksombudsmän som hjälper till att skapa stabiliteten. Och vi finns i många kommuner som kommunföreningar och distrikt och så. Så att det känns som att vi har ett väldigt stabilt grundfundament att stå på. Vilket gör att jag tror att vi, även om vi nu inte har en partiledare på plats, så visar det att vi också klarar att fortsätta lösa uppgiften. Mm. Är du besviken att du inte fick lämna då när du ville? Nej, det är ju inte. Alltså för mig så jag har inte, det finns ingen personlig prestige i detta från min sida. Jag har ju velat deklarera från november 2013 att jag ville lämna. Så för mig så har det här bara varit en lång resa fram tills nu som jag egentligen ville ha hoppat av för ett tag sedan. Det är klart att man vill lämna över så att man ser att det kommer bli ännu bättre. Det har varit min ambition hela tiden att det här ska vara för partiets bästa, och när jag lämnar över så ska det ska inte bli sämre, det ska inte vara lika bra, utan det ska bli bättre. Och det tror jag också det kommer att bli. Men jag tror att utifrån mitt perspektiv så hade jag sett ett lite längre tidsperspektiv, och när inte det fick jag höra så hade jag gärna velat lämna idag. Och nu blir det en månad, och det känns som att vi har haft en bra diskussion. Avslutningsvis, vad vill du själv fokusera på nu framöver?
jag engagerade mig i Sverigedemokraterna en gång i tiden för att syssla med politik, och det blev väldigt lite sådant, eller inte så mycket som jag hade hoppats eftersom jag var partisekreterare, och det har varit väldigt mycket organisation och administration. Så att nu har jag blivit invald i utrikesutskottet och jag blev säkerhetspolitisk talesperson, så det är framförallt säkerhetspolitiska frågor som jag intresserar mig för nu och vill sätta tänderna i, och det ska kännas skönt att kunna djupdyka i de områdena och, eller det området, och göra ett bra jobb där. Och sen har jag ju det andra utdraget som andra vice talman också. Som jag hoppar in då när inte talmannen kan tjänstgöra. Och det är också ett ärofyllt utdrag som jag har stor ödmjukhet inför. Jättebra. En sista fråga här. Vad har du för råd att ge till din efterträdare, Richard Jonsson? Vad ska man tänka på om man ska bli en duktig partisekreterare? Att vara lyhörd. Framförallt lyhörd gentemot organisationen. Ta in de synpunkter och åsikter som finns och lyft upp det. Och då ta de uppgifterna och signalerna på allvar. Likaså att vara ödmjuk och diplomatisk. Och där är ju Rickard fenomenal i den rollen. Så att jag tror han kommer att sköta det på ett bra sätt. Men det gäller att fortsätta hålla struktur i organisationen. Att se till att det är ordning och reda. Det tror jag är viktigt att ta med sig.